som en grupp. Det måste vi komma nu. Ta det. Fan, jag är rädd om den är koll. Åh, jävlar, förlåt. Det är som ett... Du driver. Fan! Det är som ett... Tårta, vad gjorde du nu? Jag körde på... Kolla vad rädda de är för er som har i stöt! Gör de? Jag vet inte. Ja, det vet man aldrig. Nej, efter dem. Där! Ta den också! Den också! Där ska vi! Åh, vi tradar! Vi tradar! Nej! Den! Och den! Och den! Där ja! Ja, det ska bli kul dängen alltså. Det ska det faktiskt bli. Vad händer? Mitt spel kraschar. Ja. Jag kan inte simma, okej. Okay. Ha gött. Ha jävla gött. Det var den simturen. Ja, jag hann ta ett dopp alltså. Nej, de får inte lämna mig, då är jag fast här. Det är jag med, ska du veta. Det tror jag säkert. Det säger din mamma att du är hemma nu. Eller hur? Du går för långt. Det gör jag verkligen inte. Vänta. Hör du hur jag... Det här känner du eller? Vänta, vänta. Är det hon... Vet du vem jag är? Nej, berätta. Vem är du med? Men din mamma är och hon står här på ett bord. Hoppar i tjockis. Nu tar du... Nu jävlar. Känner du dig, Abels morsa? Känner du? Ja, ja, känner du det? Jag kommer mörda dig. Jag kommer inte att klöja sig i röven. Fan, elände! Vad fan är det som händer? Hur fan låg? Jävla bas, är det ekko här inne eller vad fan är det som händer? Vad är det för rösten, Lenny? Kan du prata en gång till, Lenny? Pratar i en burk eller nåt? Han är medvetslös här, hoppar. Ja, men rätt åt han! Jävla mobbare! Hallå? Fan vad det ekar! Då drar vi! Vänta på mig! Ja, du, jag åker inte så snabbt, det är inga problem. Jägernorsk! Vem vill leva i en myrstack? Nu springer det poliser över oss här. Fan, då tar vi en högersväng. Fan, jäger du så jävla tung ju! Det går som en epa-traktor det här! Ha? Så. Jaha, nej, okej, nu fattar jag vad du menar. Så. Nej. Va? Vad menar du så här? Din idiot. Hur går det? Vänta! Vänta. Jaha, där. Ja, jag ser. Den. Nej, jag fattar inte! Får du... Är det här jag... Jaha, nu! Okej. Nej! Alltid ja, nu, jag fattar. Det är lugnt. Ja, det är lugnt. Jag ordnar det här. Så. Now let's arise up in all rock and roll when Jones bring the heart rock hallelujah. Demons and angels all ever rock. Rock and roll angels bring the heart rock hallelujah. Ifall du hade velat att du varit framme vid den. Alltså, du är ju skön.
Ska jag simma härifrån till hit? Det är ju för fan minor här. Är det här ens rätt då? Ja, då simmar vi. Way! Pug, dude, pug! Ja, hitta en båt här. Fan vad nice. Jag ser inte att det finns minor här. Åker rätt på en mina. Nej! Vadå lagom fart med rulltårta? Hej, tvärfint! Du, Rullis, om jag drar ett beat till dig, då har du någon freestyle, eller? Ja, 100%! Om jag får... Yeah! Du, Ronny, sitter pony, sitter med en gun, jag har fun, yeah, okej. Okay. Hey, jag är cool, jag har en pistol, skjuter dig i huvudet om du tror du är cool, ey. Hey, det är Ronny, brä. Jävla bra, hör. Tack så mycket. Åker du bär? Stanna. Aj! Ligg kvar. Ja, jag rör mig inte. Det är lugnt, jag rör mig inte. Jag har kontant. Släng på dig några palter bara så åker jag till motellet. Vi har mina kläder där. Ja, det är inga problem. Jag fixar det. Åh, jävlar! Press? Press? Press. Så nu går den i alla fall. Alltså, det är inte så stor skillnad på 22 km och det här. Ja, vi ska vara helt ärliga. Men. Kan man ju skaka polisen typ. Nej! Vi kan lösa det går i 22 år, inga problem. Nej! Och så toxic smile efter det. Nej, det är lugnt. Tack ändå. Nej. Stil. Räkna 2,5 i en HMT. Det står då RIP. Yeah, 'cause ain't no hoe in me. Hon har fastnat, hon vill bli wife. Precis, men vad heter du? Rashida Brashambli. Rashida Brashambli. Jajamän, och vad heter du då? Glenn Giffel heter jag. Trevligt att träffa just dig! Jag är ute och patrullerar lite Glenn Giffel så ska jag försöka lära dig allt jag kan. Jo, men det tycker jag. Jag är ju studerande så jag kan ju inte så jävla mycket. Har du någon form av tillhygga som... Jo, men det fixade jag igår! Bromsar. Jag bromsar! Nej, nu ser du hindret där framme. Det är jag. Kör. Ska jag köra banan? Japp, kör banan. Då kör jag. Fan, har du verkligen använt tumstocken eller? Helvete, vad tajt! Helvete! Ja, där skriver jag upp. Ja, men lägg av! Ja, där också skriver vi upp. Hej då, ska jag åka vänster här, eller? Mm. Varför är du så mystisk? Så det är ju! Och nu, stanna upp, stopp! Helvete, Sven! Går du på någon jävla gym? Vad droppar du för lapp här? Det var en bot som jag skrivit! Ja, du, då vill jag lägga en anmälan på dig här nu. Va? För vad då? Ja, för kränkning. Varför lämnar du såna jävla lappar för, din dumma jävla åsna?
Jävlar, det var någon rapp i käften! Dumma lilla jävla fitta. Spegel! Spegel! Red tot mekonomen snubbe, kan du lugna dig? Och käften. Hörru, du ska steka kotletter på allt! Det är spegel! Ja, vad vill du? Ska jag steka den jävla kotletten då på huvudet, eller? Hörru, håll käften, din jävla lallare. Men lyssna nu, du kan okay, sätta okay. I hennes knä i en stol och så lugna dig, tona ner dig lite. Ja, eller så ber du honom sluta droppa såna jävla fucking lappar. Det är det som ställer dig, eller? Killar som inte du är riktigt konstig. Jävlar, är det 1 million du bor i, eller? Jag vill föregå med gott exempel, eller? Ja, jo, vi står en hel drös. Lisa, kan vi ha lite skoj också, eller? Ja, detsamma. Skoja till dig lite. Dog Caesar eller? Hallå! Stäm skriver fucking bror, tack för din prime sub, tack för att du lägger den här, det uppskattas rejält. Fuck you, eller... Vad är det ens för larm vi åker på? Ah! Stäm skriver, tack så mycket, jag vet inte varför jag sa fuck you! Träffandet med dig vid station, alltså det... Max, vad gjorde jävla du? Karaktär. Varför körde du förbi station? Ja, vår klubb ligger lite längre bort där, vet du. Det är något du gillar, eller? Kan jag få lämna ut? På mig. Vadå? Och stirra på mig. Tycker du vi såg så jävla snygg ut? Jag ville bara kolla lite. Du kanske inte ska göra det när vi står inne i ett förhörsrum i soffan. Nej, förlåt. Här vill du läppglans. Vad sa du? Nej, det kanske är från frugan i så fall. Ja, det är jag. Nu backar du tillbaka sen när du kom. Backar? Japp. Då gör jag det. Det låter vara några problem, säger du. Så där. Och där. Det är jag. Ut igen. Vi ser här, antecknar vi upp. Vad antecknar du för något? Ja, alltså... Kommer jag få en kommissarie liknande som gör de här testen med dig och du är ju underkänd. Alltså gången 4 nu. För vadå? Alltså du har ju kört ihjäl 4 stycken fotgängare som har gått förbi. Du har inte sagt att det var några jävla fotgängare! Behöver jag sätta ut riktiga människor här för att du ska förstå att du inte ska köra på dem, eller? Är du dum i huvudet? Fan, jag ber om ursäkt, det gör jag. Får jag testa en gång till, eller? Japp. Stenski, min fucking broder! Glid in med 5 giftare subs! Förlåt, tack så fan, Stenski! Vad fan! Vi har visuell här vid Ikea på den stulna bilen där jag kom. Jag trodde att vi har... Fick så jävla hybris när du blev... Jävlar! Vad är det rasje? Vad är det som händer? Ja, det är bra, rasje. Rasje? Ja? Är det här spöke, eller? Du lägger en t-pose, rasje. Sluta. Det mår bra, va? Fan, är du hungrig? Du ser ju tom i magen ut. Mår jag bra nu? Nu jävlar! Nu har ni järnt det här. Käfta med din jävla flytväst. Men lyssna nu. Alltså, oj. Jag sitter här i en jävla tjejsknä. Nu får du någon blodcirkulation i de benen eller? Sitter byxorna för tajt? Du jobbar här eller? Okej, nu kliver jag emellan här. Om inte positiv mot min studerare, då har vi ett jävla problem här. Ja, då har vi ett jävla problem. Nu kliver jag emellan här. Nu räcker, jag vill inte höra en jävla ord till från båda två, nu räcker. Då tar jag upp den här. Ja, jag tror inte det är bra om han läser den här så jag tar den. Hörru, din studerande jävla horen ni drar ifrån. Du, jag ska ta en snack med honom, okej? Okay? Det hjälper inte att du pratar till honom på den vis, jag ska ta en snack med dig. Förlåt då, det var inte meningen, det var så jävla gött. Så Giffa, bara för att du gjorde det där. Riktigt fint jobbat. Men du jävla vad sur han blev, det där var inte jag redo på för 5 jävla öre. Alltså, jag la ner ett papper, det stod olaga avrunkning. Jag har nog aldrig blivit kallad horunge så många gånger någonsin. Han sitter där i sin flickväns knä och har det så jävla gött och har någon jävla attityd, jävla mekonomisk snubbe. Det är vänta, bra gitt. Vänta, lyssna. Vänta. Då får du ha det så gött i fortsättningen, så hoppas att vi syns. Du vet där hjärtan simmar i vassen.
Och räven smyger på bron. Där i garaget har kokat sitt...